så himla mycket gnäll på den här kanalen. Tjänare på er alla härliga följare där ute och välkomna till ytterligare ett avsnitt i tisdagstankar på den här kanalen Motorhome Adventure, Micke och Karro. Det är ju som en ny grej egentligen kan man säga som jag har börjat med lite grann. Det är inte varje tisdag men det är någon gång då och då emellanåt. Nu har det blivit ganska frekvent faktiskt så att jag har ju kört tisdagstankar nästan varje tisdag sedan jag började med detta. Jag tror jag bara har hållit upp en tisdag. Det var nära att jag inte hann idag heller. Nu är det måndag och jag har haft en hel del att göra idag så att jag tänkte vad fasen, jag tror jag hoppade. Men nej, sen så kände jag nej jag måste så att jag plockade ihop lite här och så tänkte jag vi köttar lite. Ja, det är så mycket gnäll på den här kanalen. Och sen var jag ju ett riktigt svin då som tog upp det här med Bianca då. Och pratade lite om Bianca Ingrosso. Hon har spenderat sina hårt inarbetade pengar på ett sätt som inte jag ska kritisera. Och så vidare och så vidare. En riktig skit var jag faktiskt. Och jag tycker det är lite lustigt måste jag säga. För man liksom man letar efter lite olika ämnen då och använda på när det gäller tisdagstankar då. Sånt som händer under veckans gång till exempel. Och då såg jag nyheter om just Bianca Ingrosso och att hon hade köpt sin lägenhet för 40 miljoner och sen renoverat den för 40 miljoner. Och det tyckte jag var lite märkligt. Jag tyckte det var... Jag trodde inte att man behövde renovera en lägenhet som kostade så mycket. Det var just det som jag la fokus på. Och sen så nämnde jag att de hade fått bryta upp parkettgolv för att hennes hundar hade kissat där. Och så nämnde jag också då att det är förmodligen för att Bianca Ingrosso kanske inte har gått ut med sina hundar tillräckligt mycket. Och jävlar, det tog skruv som fan. Flera stycken faktiskt. Jag tror det var nog en 5-6 stycken som tyckte jag var skit och ingenting annat. Och det tycker jag är lite märkligt. Alltså att man inte kan suga åt sig sånt och fundera lite över vad det är jag pratar om. Utan att man kommenterar innan man ens har börjat liksom engagera hjärncellerna. Det tycker jag är tråkigt som fan. Sen så är det väl så här också att när det gäller kritik som en del skriver då. Att man måste tåla kritik om man själv lämnar kritik. Var det flera stycken som har skrivit då. Och jag förstår inte riktigt det. Alltså, om jag tar emot massa kritik i en kommentar eller flera kommentarer på min YouTube-kanal så är det precis som att jag får inte svara på den kritiken för att då tål inte jag kritiken. Och det där tycker jag är jävligt löjligt. Jag blir förbannad på det faktiskt. Och de personerna som skriver att jag inte tål kritik när de skriver skit på min kanal. De tar jag bort. De har ingen möjlighet att kommentera mer sen. För att det är inte sant. Jag menar, om någon vill skriva och tala om för mig hur jävla dålig och dum jag är och hur kass jag är och så mycket gnäll på denna kanalen och så vidare och så vidare. Då svarar jag på det. Att jag håller inte med dig. Läs kommentaren en gång till och begrunda lite grann och fundera vad det är jag pratar om innan du talar om hur jävla dum jag är. Annars så tar jag bort det, så är det bara. Och det är inte frågan om att jag inte tål kritik. Det är bara det att vi som håller på med YouTube, vi måste få svara på er som kritiserar oss. Så är det. Nu är ni bara ett fåtal där ute som beter er på det viset. Och er plockar jag bort. Ni kan kolla på den här filmen. Det kan ni göra, det kan jag aldrig plocka bort. Men ni kommer inte kunna kommentera igen. Och det gör att jag stärker ju min kanal. Och de som tittar på min kanal, det är folk som gillar det jobbet vi gör med den och så vidare. Och ni som kritiserar och skriver massa skit, plockar jag bort. Konstruktiv feedback, det är det bästa man kan få. Men inte när man talar om hur dum i huvudet man är. Det är jag inte intresserad av. Så det slänger vi bort. Släpper det, vi går vidare. Vi har varit ute och snurrat lite idag och jag var och hämtade paket på posten. Jag har en sån här pannlampa som jag använder rätt mycket som jag har haft i flera år och den börjar bli så dålig nu i banden. Så jag beställde en ny pannlampa. En sådan här variant då med
huvudrem och grejer. Och den här är skitbra. Den har ju massa olika lampor man kan välja hur man vill tända dem. Om man vill ha ett rött ljus och allt möjligt sånt där. Så det är lite väl mycket funktioner. Men den går att ladda med USB-C-kontakt och den är stark och alltihopa. Så jag tror att det blir bra. Sen så köpte jag en splitter, en HDMI-splitter som jag ska ha i husbilen. För ni har säkert sett att jag har installerat en PC-skärm i vår nya Francia. Och det resulterade i att jag var tvungen att beställa en ny skärm på Amazon, en 27-tummare. Men fasen vad bra det blev. Och det finns bara ett HDMI-uttag i den. Och sen så finns det displayuttag och massa andra uttag och så. Men i den bärbara datorn så har jag inte de motsvarande uttagen som krävs för att man ska kunna separera Google Chrome och skärmkabel då. Så därför köpte jag en splitter. Så när jag sätter mig och redigerar så behöver jag liksom inte plocka ur och sätta in ny kabel, utan då finns den kabeln färdig där då. Så det har varit hämtat idag. Men så när jag kom ut från posten, eller det är en liten ICA-affär som har postutlämning. Och så när jag kom ut och satte mig i bilen så satt Carola och pratade i telefon. Och så sa det är så jädra gott, sa hon. Det var länge sedan jag gjorde det. Och så så förstod jag att det var hennes mamma hon pratade. Satt de och pratade om ett pålägg typ som Carola och hennes mamma har gjort ibland. Och Carola har ju lärt sig det av sin mamma. Imorgon är jag. Jag fick en macka här nu med brigott, mjukost, paprika och purjolök. Allting mosat som fasen så här. Och så på knäckemacka. Det är barndom. Ja, det är barndom, ja. Det är din morsa som har lärt att göra det. Jädrar vad gott det var. Ja, men det var så jäkla gott alltså. Den här röran, den ska ligga ett tag i kylskåpet och så sätta sig lite grann. Men det var faktiskt riktigt gott, så det får ni prova att göra någon gång. Jag vet inte exakt hur mycket av varje sådär, men fasen vad gott det var. Det var verkligen någonting som jag kommer lägga på mackan nu i några dagar framöver. Vad har vi med på agendan? Jo, jag satt och funderade lite. De här veckorna framöver som kommer nu, vi närmar ju oss juletid. Och det är en tid nu när det är mörkt ute. Det är fast med här uppe och ändå längre norrut ska vi inte prata om. Det kommer ju inte en ljus. Det finns ju inget ljus överhuvudtaget på dagarna längre norrut. Här är det ljus några timmar, 2-3 timmar är det ljus där. Sen så börjar det dala ganska snabbt. Ja, 3,5 timmar är det väl i alla fall. Sen så dalar det fort. Och när det blir så, jag tycker det är lite konstigt, men när det är så när mörkret lägger sig så känns det precis som att dagen är över. Och så kollar man på klockan 20:02. Och då blir jag sådär att då kan jag inte ta mig an någonting. Jag vet inte varför. Det är väldigt skumt det där. Det är precis som att nu är dagen över, nu kan jag inte göra någonting. Men det är klart att den inte är. Dagen är ju jättelång. Även om det inte är ljust så kan man ju greja och så. Men det är så jävla skumt det där på något sätt. På sommaren när det är ljus så kan man hålla på och greja till klockan är 10 på kvällen. Man kan hålla på i 12 timmar om det skulle vara så. Men på vintern så blir man så påverkad av mörkret alltså. Och då blir det ju lätt så att man hamnar inomhus och sitter vid tvn och bläddrar där. Och något som jag tror inte det finns ett år under mina 59 år som jag inte har haft en pralinask eller 2 eller 3 innan jul och fram till jul. Jag älskar praliner, chokladpraliner. Det är så jäkla gott. Och det brukar bli Aladdin eller Paradis och sådär. Det brukar alltid finnas på bredvid i tv-rummet. När man sitter och kollar på tv, ta en pralin eller 2. Gärna från det undre lagret. Det brukar man ju fuska lite rätt först och så kan man ta från det undre lagret och lägga upp på det övre lagret, så det är ingen som märker att man tappar. Nej, men alltså ni förstår, ni känner säkert igen det där. Det är så jäkla gott med chokladpraliner. Jag älskar det verkligen. Nyttigt är det inte, men det är gott och det är inte mer än i december, slutet på december man bara tittar på det där. Men alltså vad sysslar de med på Aladdin och Paradis? Nu plockar man bort 8 praliner. Man ändrar
de gamla hederliga askarna på 500 gram till 410 gram. Och så plockar man bort 8 praliner. Alltså hur dumt är det inte? Och jag förstår ju, alltså chokladen har ju blivit dyrare, det förstår man ju. Men liksom ta bort praliner i asken för att de fortfarande ska kunna tjäna pengar. För jag ser ingen annan tanke bakom det hela. Varför skulle man plocka bort praliner i en väldigt populär chokladask? Det är för mig helt otroligt. Alltså man blir så förvånad och så irriterad. Helt plötsligt så krymper Aladdin-asken till 410 gram istället för 500. Och priset tror jag inte det blir någon skillnad på. De där jädra askarna, de har ju varierat nu från strax under 100 spänn till 130 spänn tror jag det har stått någonstans på Ica eller vad fasen det är. De är ju verkligen dyra. Jag kommer ihåg att man kan köpa dem för 40 spänn på Ica. Det är inte så himla många år sedan jag tog 40-50 spänn på Ica när det var jul då. Och den bilden jag såg det ut som att man bara helt enkelt sonika har tagit bort i hörnorna 4 stycken och så har man liksom istället för att det är hål för praliner så har man liksom gjort som en liten skidbacke ner så här så det ska se lite fräckt ut så. Så det finns inga praliner. Ja, jag vet inte. Vad tycker ni? Jag tycker det är, alltså jag blir riktigt irriterad. Det känns lite som att jag funderar på att bojkotta Aladdin och Paradis och så köper jag Anton Berg eller någonting sånt där. Någonting annat i pralinväg får det ju bli. För så kan man inte göra. Jag tyckte man kan göra så. Jag tycker det är bedrövligt. Jag gillar det inte alls. Jag älskar Aladdin och Paradis. Men när de beter sig på det viset då backar jag. Men ni får gärna säga vad ni tycker. Det hade varit intressant att veta. Ni kanske tycker jag är dum i huvudet som tänker så. Men nej, jag tycker inte det är schysst alltså. Det är inte alls schysst att göra så. Vad har vi mera på agendan? Jo, nu har ju vi varit ute och åkt husbil här. Våra nya Francia i 5 nätter tror jag. 5 eller 6 dagar. Jag vet inte exakt. Och då började vi med att åka en liten bit norrut. Och vi fick tankat på gasol till LPG som jag har installerat i husbilen. Och det är ju så att man måste ju vara noga och kolla så att det är tätt när man har gjort en installation själv. Det är ju 3 anslutningar som ska göras eller 4 anslutningar. Det är 2 slangar och en T-koppling och det måste dras ordentligt så att det inte läcker. Och då gör man enklast en riktig koll på det när man åker till en LPG-station och fyller på då, så kan man be de som är där och hjälpa en att kolla också om man är lite osäker. Men vi kollade det och det löste sig. Det var en koppling faktiskt som läckte lite, men den drog han åt mig, killen som var där på LPG-stationen, och kollade sen ordentligt och då hade vi inga mer läckor så det var skitbra. Och sen så åkte vi vidare och nu har vi varit på några olika ställen. Vi var väl på, 1, 2, 3 och vi stod faktiskt på 4 olika ställen under de här dagarna. Och så fick vi frikampat lite med och testat då gasolvärmen och lite sådana där saker. Och det, till en början så var det lite klurigt. Jag lyckades ju dra på gasolvärmaren utan att vrida rätt den här av- och på-knappen som är inne i husbilen för de 3 olika gasolförbrukarna man har. Och då fick ju värmaren rascha på mig där och tyckte att det var något fel. Och sen så lyckades jag inte nollställa det så jag fick igång det. Men så fick jag lite hjälp av en följare. Stefan talade om för mig hur det funkar. Och sen funkar det skitbra. Jag måste säga jag är jätteförvånad över hur bra det funkar. För när man kör gasolen på den vattenburna värmen och drar igång det ordentligt så går det ganska fort att få upp värmen. Sen en annan fördel som jag ser också med den här Francia-bilen, det är att gasolpannan ligger precis under golvet. Det är ju ett väldigt stort dubbelgolv på den här. Det är djupt dubbelgolv. Och den ligger pannan precis vid köket under golvet. Så när pannan har gått en liten stund så blir golvet väldigt, väldigt varmt där. Per automatik får man ju värmegolv där då. Sen så cirkulerar ju slingorna runt hela bilen. Och det blir varmt och gott. Och jag hittade en liten datorhörna i passagerarsätet. Man vänder det och där finns en hylla. Och där kan jag sitta perfekt med min dator och tangentbord och alltihopa. Man bara höjer upp stolen. Ja, men det funkar så jäkla bra. Och nu är vi tillbaka med husbilen och
grejen är den att nu har vi ställt av husbilen här för ett par veckor framöver. Jag vet inte exakt hur många dagar det är kvar. Det kanske är knappt 3 veckor. Som vi ska förbereda ett större äventyr. Och det blir en resa söderut såklart. Vi kommer åka ner i Tyskland till att börja med. Vi har inte valt exakt färdvägen nu så att vi får se. Det blir väl förmodligen någon färja eller lite broar, jag är inte helt säker. Sen så kommer vi besöka återförsäljaren som vi beställde bilen av. Och det ska bli jättetrevligt och skapa en god kontakt där och se hur det ser ut där och så. Det är en ganska stor återförsäljare för 4 olika husbilsfabrikat, bland annat Frankia då. Vi kommer ju åka med den här husbilen fram och tillbaka, Sverige, Europa de närmaste åren nu. Så är i alla fall tanken i alla fall. Det blir inte så att vi kommer vistas i Sverige enbart utan vi kommer åka över gränserna och då kan man ju besöka dem om det är någonting och sådär. Om man inte väljer att besöka någon i Sverige, det är ju också ett alternativ då. Vi kommer ju vara ute ganska länge, det blir säkert 4 månader som vi kommer vara ute och kuska så att håll ögonen öppna, det kommer bli många härliga episoder framöver, det lovar jag. Med det sagt så tänkte jag att jag jag ska sätta mig och redigera här såklart eftersom den här tisdagsepisoden måste ut. Men sen så ska jag fortsätta och fira att det är min dag idag. Jag har jättegod tårta i kylen och jag har väl tagit 3 stora bitar. Jag tänkte jag skulle ta en 4:e innan den här dagen är slut. Sen gäller det att tandborsta sig ordentligt. Imorgon så börjar en tandläkarturné för mig. Jag har varit hos tandläkaren och bett dem göra en undersökning och så gjorde de en grundlig undersökning av alla tänder i munnen. 1 timme höll de på. Skrev upp allting i deras datorer och allting sånt. Och då visade det sig att det fanns ju grejer som de tyckte vi skulle fixa. Så jag har 3 tillfällen jag måste gå till tandläkaren nu. Och det börjar imorgon klockan 8:30. Då ska de borra lite i en tand och fixa till den. Sen så ska de laga en tand där det har gått en liten flis. Och det var 2 sådana ställen tror jag. Där de ska laga där det har gått en flis. Så det är inget kul. Jag har nästan lite tandläkarskräck alltså, så att jag gillar inte det. Men det är mycket bättre nu än när man var yngre, det måste jag säga. Hörrni, stort tack för idag. Och så till er som inte är prenumeranter, glöm nu inte att trycka på prenumerera-knappen. Det betyder jättemycket för kanalen och det glädjer oss jättemycket. Kommentera gärna om ni inte vill slänga skit på mig, för det tycker jag inte är så kul. Konstruktiv feedback, det gillar vi jättemycket. Inte massa skitsnack. Och sen så hype-knapp och tumme upp och allt det där. Det gillar vi jättemycket. Kram på er allihopa, vi syns snart igen. Hej då!